Så här ligger till med damer och mina herrar. Nu har jag råkat slarvat bort ungefär 30 clips som ska vara med i den här videon. För att summera lite vad det är ni missar då helt enkelt är när vi handlar i en butik. Vi handlar massa kött, fisk och allt vad det är. Och vi är på väg till det dyra huset som vi ska bo i 2 nätter. Det här huset har jag betalat 1 000 kronor i timmen. Så ja, det är väldigt, väldigt dyrt. Och det är någonting som jag inte brukar göra i vanliga fall. Men vi känner att vi vill testa på och leva den här lyxen i 2 nätter. Så då ställer man sig frågan då. Vad får man för hus och vad får man för service när man betalar 1 000 kronor i timmen i ett hus i Thailand? Det ska vi ta reda på i den här videon. Så mina damer och mina herrar, hjärtligt välkomna till den sista Thailand-videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Och lämna jättegärna en tumme upp, då blir jag glad. Jag lovar, jag blir faktiskt väldigt, väldigt glad. Nu är alla clips från House Touren helt borta, så det är lite synd. Så ni får se lite B-rollar istället. Så det kommer nu, hej hej. Som vi faktiskt sa på ICA. Okej, nu är det dags för barbecue här. Det här är varför vi har den här villan lite. För vi såg en grill. Och då tänkte vi, då har vi bara ett ställe på ön vi kan vara på. Vi hittar bara en grill, så det behöver vi handla här. Nice view också. Oof, nu jag känner liksom perfekt liksom. Riktigt nice. Ja, vi måste stå ut med plasten. Men alltså, den här ska vi daska till. Ja, jävlar, vi ska daska den här. Ja, vi ska vara. Det är liksom britt versus britt 0330 utanför en irländsk bar. Där, exakt. Det är en sån smak. Om vi bara här. Fin marmorering. Det här är ju magi. Dock är det från Australien. Testa klibbet. Den är lite för kall. Ja. Var den hur? Där ja! Fan! Det är svårt att... Jag är dålig... Men du kan köra, nej, jag kan köra... Vänta, vända. Jag kör ut yttersidan. Åh oh, jävlar! Den var bra! Den var bra! Det är kul att se. Okay. Den här är godkänd. Den är klassifierad. Den är som fan, absolut alltså. Godkänd. Ja, den här är lite mindre ser vi direkt. Ja, lite tunnare framförallt. Det måste vi hålla koll på sen på grillen. Så att vi inte... Ja. Det är proffs runt här bordet. Ja, verkligen. Vi ser att den är tunnare. Jag tror inte ni fattar vad som är på G här. Vi får lite Miami vibes på den här nu. Oj. Så vi smörjer in den. Ja, där har vi den. Ja. Ah! Så jävla nice! Bra, den separerade lite där. Det är så jävla fint. Kvalitet! Jag kände det direkt. Ja, det har varit någon jävla rostas eller någon där skit. Alltså, den hade ju liksom... Den hade fastnat på den där ringen. Eka på hela kusamoin när vi daskar. Loppe, vi har kött kvar! Vi har kött kvar! Nu är vi seriösa. Nu har vi daskat kött. Nu har vi haft kul. Ja. Här har vi grillen behind us. Jag tänkte att det var ett skynke på den från början. Jag ville dra en reveal och bara visa er. Men här har du i alla fall din turbo. Nu är vi bara vid poolen, eller? Ja. Det här är en turbo Sarbecues galore. Fin som fan. Nu ska vi fixa lite råvaror. Vi måste salta, vi måste fräscha till allting. Ta fram lime, ska vara till fisken och skaldjuren. Ja, just det. Alltså den här bläckfisken är jävligt intressant. Ja. Hur gör vi, man? Alltså jag ska vara helt här, jag är skitdålig på fisk. Jag är superdålig på fisk också, men jag kollar på en del sån här surviving on an island for 3 days with no food.
Och så har de allt på fiskar och så lägger de upp sådär. Så att det kommer vara min inspirationskälla idag. Här har vi han. Jävlar vilket helt annan ljudeffekt, eller hur? Är det någon bra gung igen? Det är någonting som liksom sitter löst i ryggraden på den. Är det så? Men nu ska vi behandla råvarorna med respekt här. Ge den prilla. Ge den prilla. Klart du ska ha en prilla. Ja. Hallå, jag vill också ha en prilla! Jag vill också ha en prilla! Lägg den bredvid. Du tänker att de ska ge smak till liksom kött? Ja, men det här är lite marinage. Kolla. Den här är fastnat i tänderna. Ja, den gör den här också, kolla. Den bryter sönder lite. Alltså, kolla de här tänderna. Jag tog upp prillan i käften. Lite snabbis. Nej. Nu lägger vi upp allting vi har att jobba med. Det här är då stora, gigantiska räkor. Tigerräkor. Ja. Här har vi då bläckfisken. Hur känns den? Den är bra. Det här då, hade man ju egentligen kört med lite vitlök, lite chili, lite smör. Jag vet inte hur mycket vi har av det. Men jag tänker, vi grillar på. Så har vi har lime att jobba med. Vi har säkert lite smör vi kan hitta. Vi kör lite salt. Bläckfisk, ingen jävla aning. Men det brukar också vara typ smör, vitlök, ibland chili. De här tänker jag att vi gör någonting. Det här är så här. Jag häftar allting just nu. Sådär. My name is. Alltså så här då. Kan vi vara lite seriösa nu för en gång? Ja, absolut. Jag försöker göra liksom ett så här Jamie Oliver cooking show här och du håller på att leka. Jävla flugor som håller på att talla på. Jag sa att jag höftade den här då. Ja. Den här blir ännu mer höftning. Jag har absolut ingen aning. Nej. Det jag funderar på är om man liksom vill splitta längs ryggraden. Ja, jag funderar också på det. Vad är det för kött vi har att jobba med? Är det ljust eller liksom... Ja, det tror jag. Bra. Frågan är om vi ska göra samma med den här då? Nej, det känns inte samma sak. Fast vi vill ju inte grilla den med allt det här goisy-moiset inuti. Vadå då? Det jag ser som ett potentiellt problem är, yum, god fiskbit och sen skär vi upp den någon och så bara punkterar du samma sak som du punkterar på den där. Alltså den har ju fortfarande sjukt mycket blod och sådana grejer i sig. Det får bli en liten... Experiment, what's in the box with Joppe. Folk lär ju tro att vi är jäkla idioter. Nej. Säkert inte säga. Vi är proffs, det vet du. Ja, okej. Okay. Ska vi dra igång det här skeppet då? Inga jävla tjafs här inte. Det är inte så enkelt som att... Jo då, för fan. Jag tror inte... Nej, ja, nej men... Open. Den är på. Så här då. Ta den här. Ska vi ta den här då? Nej. För att de visar ju mig. Ja. Vi är ju vana med att man klickar på en knapp så tänds den. Ja. Men här är det liksom... Okej. Okay. Ska vi ha poolet där verkligen? Ja. Det satt de dit så jag tror det. Jävlar du! Joppe! Vi är live på Twitch här nu. Twitch.tv. Ja. Snedsök grill. Är det inte lite såhär julafton-vibes här liksom? Kid julafton. Kött, grill, 10 av 10 location, bra väder. Ja. Man är med boysen, dricker bash och bara har en fucking... Nej, kan det bli bättre Joppe? Alltså ärligt talat. Skulle du kunna tänka ett bättre scenario? Nej. Jag kommer inte på någonting som kan göra det bättre. Nej. Ingenting. Nej, jag är med dig där. Nej, men vad gör du nu? Nej, men det var ju så. Det här är också julafton med barnen liksom. Vi ska ju bara bråka och... Nej, men vad fan! Titta på ett barn som lär sig gå. Nu blir det ju häftigt helt plötsligt, men jag tänker att det här ska också saltas och grejas. Eller hur? Ja. Ja, inte att vi kommer söka det där, men... Nej, fast den här kommer i och för sig in lite. Ja, jag tror man kommer behöva... Vad fan ska vi göra med den här? Han är med. Salta det här kommer jobba. Allt ska salt. Vill du ha lite peppar också? Ja, kör peppar. Jag hade någon typ av ambition när vi köpte det här, att det här skulle bli ett seriöst liksom matlagningssegment. Det är ju skit. I videon där vi liksom på riktigt gör någonting bra. Och jag bara vitlök, chili, smör, citron, bra hetta, solnedgång, grill. Och så bara blir det asnice. Det blir ju alltid nice, ja. Men det slutar alltid med att vi bara står och lallar och... Ja, men det här kommer att bli bra. Alltså, när det här väl ska in i din mun sen, som vi alltid brukar säga, då kommer det smaka bra. Ja. Ja, absolut. Det kanske är skitlalligt nu. Folk får säga och tycka och tänka vad fan de vill.
Men det är vi som står här och det är vi som ska äta det här. Eller har jag fel? Har du bjudit av någon eller? Nej. Nu tar vi lite grillen. Yes. Alltså titta. Det här är liksom once in a lifetime moment. Ja, nej, vi behöver en bild här. Ja. Fan vad fint. Står ju inte hur många grades vi har här att arbeta med, men det är lugnt. Och jag tänker att rent spontant så vill vi ha den här, vi vill lägga på stekbordet. Ja, men vänta lite. Nej. Vad är det? Fan, fisken lär väl gå längre. Ja, det kommer den göra. Ja, då lägger vi på fisken först. Jo, men fisken ska vara på gallret. Ja, vi lägger på fisken först på gallret. Lägg på den på gallret då. En collaboration. En collab. Hur ligger han där? Den här rackan. Ja, han tar vet den. Vi inte riktigt hur vi, alltså jag undrar vad som händer när vi ska äta den här. Jag har klippt av en liten bit här med en sax på köttet här då, bara för att checka tempen här. Och den såg rätt okej ut. Så nu kommer jag daska på den där. Där du får den stora bästen, Joppe. Tack. Varsågod. Ingen aning om alla brännare är på och om de är på maxskutt. Det är det som gör oss lite nervösa. Jag tror att den här, helt ärligt, någon gång ser en Turbo Sorbicus Galore, köp den inte. Temperaturmätaren, ja. Den liksom går bara mellan turbo, alltså den visar liksom inte. Det som är kul att se är att vi är ju på turboläget, vilket är bra. Ja, exakt. Sen vad turboläget innebär, det är ju... Nej. Ja. Och det är gärna väldigt över nollan. Ja. Nästan när vi skulle hämta den rostiga grillen från stranden igår. Ja, den hade gjort susen. Ja. Fan, vad händer? Joppe, lös det bara, lös det. Ner upp. Den är inte ens igång. Där. Åh! Men så vi. Nej. Du måste daska till den. Men. Hallå, du måste. Ja! Joppe, det är så jävla kung. Ja, det här har varit lite tråkigt nu. Vi har förstört två jättefina vagibitar här. De är inte förstörda. Nej. Vi har preheatat dem lite. Ja. De mår bra av det här. Ja, det hoppas vi. Turbogrillen verkar inte vilja fungera. Alltså så här, det verkar som att gasolen det som har hänt är att gasolen tagit slut. Mitt under vår grillning, när vi lagt på Wagyu, när fisken är uppe, allting liksom. Nej, det är respektlöst. Ja. Som fan alltså. Nu har vi ett kök där nere. För en kvart sedan sa, det finns ingenting som kan göra bättre liksom. Alltså allt är perfekt nu. Ja. Och sen så bara, ska grillen sluta paja. Allt ska vara något. Så här, det får bli teflon. Fan alltså! Nej! Fan vad tråkigt. Helt ärligt. Hallå, vänta. Kan vi vapen här så är väl det liksom okej liksom. Det funkar jättebra. Men kolla här. Det är en sladdjävel som är utdragen. Ja, det där är ju ingen sladd vi kopplar in, bara sådär. Nej, exakt. Det är det jag menar. Och här, lite fan... Vad som har hänt? Påfyllning med gasol har vi fått där. Thank you. Även fast köttet ligger där och är förstört och jag har alla flera tusen på den här skiten, så står vi ändå här med en sjuk view. Jag vet att jag sa samma sak typ när jag var i LA, var uppe i Beverly Hills här, och jag bara, det känns helt sjukt där, men alltså ärligt talat, det här är liksom, det är fan i sjukaste nivån. Alltså att stå här, återigen med grabbarna, fint väder, grilla lite barbecue, dricka lite bira och bara trycka upp en paj i käften till den här solnedgången. Det är obeskrivligt, det är magiskt. Och jag är lyckligt lottad som fan kan vara med om det. Alltså ärligt talat, det är sjukt som fan. Saker löser sig, Joppe. Klackspark, allt bara löser sig i livet. Vår gasol tog slut, vi bara fuck. Det blir personalköket på teflonstekpannan. Nej, då kommer han. Ett meddelande på WhatsApp senare. Ser han här min gasoltub. Och löser det va? Saker bara löser. Vet du vad? Du borde komma på en jävligt bra quote liksom. Med att saker löser i livet va? Och så blir det liksom nästa så här, du vet. Google-sökning efter bra quote liksom. Och så står det bara Joppe. Jag ska klura på någonting. Och sen ta upp lite förslag i Off-Camp podcast. Ja, det låter bra. Och det måste vara på engelska också. Ja, vi ska gå internationellt med den här jäveln, eller du? Mm. Nu är den här igång här då, verkar det som. Nu ska det här bli jävligt spännande. Alltså skittråkigt att se det här, men... Bra Joppe! Snyggt! Hej! Jävlar vilket krut det blev i den här veckan! Ja, kan man... Turboläge! Nu kör vi! Nej, nu är jag glad igen! Ska vi ringa...
Kapten Mat här. Tjena, tjena! Tjena! Hallå där! Tjena! Hur är läget? Ja, men det är för jävla bra. Håller ni på med det, va? Ja, men du ska få se här. Du ska få se här. Här står vi med den här utsikten. Och här, här står vi och grillar lite. Ja, men det är ju världsklass. Så där ska det se ut. Vi har bläckfisk, lite stora tigeräkor, fisk, bagu där. Otroligt. Ja, vad gott. Men vi saknar ju kaptenen här. Vi behöver din vägledning. Vi har ingen aning om vad vi gör. Det är lite för sent redan, för att vi har liksom redan lagt upp allting. Men vi visste liksom inte, vi har den här fisken, den här smala. Vi la bara på den precis som den är. Nej, men vad fan, kör upp den till 50 grader ungefär och sen så tar ni av skinnet lite grann så bara faller köttet iväg sådär. Stort tack, kul att du svara. Det tack så mycket. Ha det bra. Hej då, hej. Jag älskar kaptenen. Ja, det är gudfaden. Han har bara svar på allt. Oh. Nej, knuffa upp det till 50 grader. Så faller skinnet av sig där och så är det bara gott i sig. Det är det gjort där liksom. Ja, exakt. Han vet vad han pratar om. Ja, det här var king alltså. Bra! Ja, det där ljudet, det är det vi vill ha. Och så tittar vi inte på undersidan av de här. Nej, vi tittar bara på... Nej, men exakt. Så låtsas vi som att ingenting har hänt. Det var bara ett kust och så bara, teleport hit. Exakt. Vi ligger på köttet för första gången nu. Ja, det gör vi, Men här ligger de här då gott och så. De är klara. Det här var bläckfisken, nu tog vi ut den. Den här grillen har ju vänt i mina ögon. Alltså, nu är den turbo. Nu är det ju en turbo. Upp med skiten, upp med den. Så jävla fint. Vackert som fan. Ska vi stänga av gasolen och grejer nu så att vi inte... Ja. Glöm bort det. Oj, jag råkar ta den här. Ja. Otroligt vacker. Ja, jävlar, nu snackar vi. Jättefina skivor du gör. Du skulle ge en poäng 1-10. 9? Ja. Man kan alltid bli bättre liksom. Ja, visst verkligen. Ja. Det är hela meningen med livet, annars så... Ja, bra. Om någon ger dig en 10, då är det så här, vad bra. Hur kan jag utveckla mig nu då? Game over liksom, ja. Finished. Exakt. Ja, okej. Okay. Kolla! Nu är det bra. Bra John. Mm. Trots omständigheterna. Jag ska testa en räka. Så. Okej. Okay. Kladdar vi lite här. Har du käkat en räka nu ändå? Jag orkar inte. Du orkar inte vänta med. Hade jag fått den på restaurang så hade jag blivit lite besviken. Ja. Ja. Det... Jo. Varför då? Nej, men de är alltså konsistens helt ok. Men nu kör jag lite lime på, men de är ju ganska smaklösa. Det är ingen vitlök eller chili eller någonting. Ja, men det behöver ju typ inte riktigt ha på dem här, eller vadå? Men jag vänder håller på här nu. Ska vi testa lite annat skit också? Jag tänker att man gör något sånt här liksom. Alltså den här med lite som du sa med räkorna. Mm. Lite liksom smör, vitlök, chili kanske. Då har man ändå en måltid liksom. Ja. Det var bra. Men bläckfisken. Mm. Jag har inga problem med smaken. Jag tycker bara konsistensen förstör allt. Mm. Det tippen på tentaklerna är lite brända. Ja. Och det ligger på oss. Eller mig. Jag gillar bläckfisk, men återigen, det är otroligt raw vi äter allting. Ja. Det kan inte bli dåligt när du har smör. Fritering är också så här. Nej. Fritera allting, det blir gott. Den där rackan där borta, den långa här. Jaha. Jag tror ju ändå att jag gillar seabassen, den här andra bättre. Den var här lite torrare. Mm. Och, den här var bättre. Mm. Den här smakar mer ut ett torskoll. Ja. Och det här är mer abborrehållet. Ja. Och då tycker jag att den här är godare. Då har vi testat alla maträtter. Alltså helt ärligt, med tanke på konsekvenserna och hela kalaset så ändå en tumme upp. Ja, en tumme upp. Vi löste det liksom. Verkligen, 100%. Ja, välkommen till Alexanders drinkskola. Idag ska vi... Alltså det här med att daska kött, man daskar faktiskt också is. Det är rätt trevligt. Ska vi skotta lite grogg eller? Vi ska skotta lite grogg. Jag har 7 minuter på minneskortet. Då gäller det bara liksom... Jag ska gå undan. Du öppnar en sapphire där alltså? Ja. Så där, det är liksom som uggla, det är
Nej, men spriten är egentligen en mängd som man inte riktigt behöver måtta så mycket. Det handlar mer om det ska vara gott. Det här ser liksom från början jävligt bra ut. Mm. Som sagt, skotta groggen. Det är... Ja, snabbt ska det gå. Ja. Nej, jävlar, nu skummar det av er. Ja, bra. Två samtidigt där. Akimbo liksom. Ja. Kör vi plastsugrören också, eller? Nej. Nej? Och kör vi här då? Ingenting. Jo, men fan, vi skulle kunna köra det. Sen här... Det var ju träff i alla fall. Körde liksom lite fel. Här får man akta sig också, det är liksom inte min countertop. Varför jag håller på att göra fler här än drinkar vi har. Det är för att jag gillar att köra den här. Så. Man har några som man bara liksom kör så här med. Och sen tar man några fina, ja, där tappade jag en. Hoppsan där. Så, 600-800 spänn där. Yes, och jag får en stor jävel, ja. Det var en... Det var snål. Det där är fredags jag fick. Ja, det är fredagsdrinken här. Det var snål. Men skål då för fan. Ja, just det. Ta några varv in här. Det kan vara ett hårt i botten. Just det. Ja, alkohol sjunker det eller flyter det? Ja, det sjunker ju. Alltså det skiktar ju med bubblet. Så det helst vill man ju gå i med, enligt mig, spriten sist. Men det är ingen kul. Oh, den här var bra. Den var jävligt bra. Oh. 600 spänn sa du. Oh. Ja, jag kan skulle fan. Jag kan ge lätt en röding. Jag kan ge en 600 och dricksa. Så bra var det. Så. Oj. Ja. Nej, jag går ner till röding. Är vi på batt då och jobbar eller kör vi i säck? Nej, vi kör säck. Säck. Lätt alltså. Ja, jävlar. Det är ja men det är instabil. Den är ju det är inte liten racken. Nej. För fyra grogg så är det ju ganska mycket som flög iväg liksom. Så det är ju generöst. Vi är generösa med spriten. Alpsis GT, det kan faktiskt bli bättre. Nej. Kan... Jon, det saknas en grej här. Vad saknas det? Du hoppar i poolen. Redo med drinken! Ska du dricka? Här, John! Våga dricka nu för fan! Där! John, här! John. Ta en där, till! Där! Ta en till! Ta en till! Kör en dubbel! Dubbel nugget! Tick! Akimbo! Bra! Bra! Snyggt! Woho! Snyggt! Där ja! God morgon folk. Vi är glada, vi har sovit gott som fan. Det glömde jag. Glömde reviewarna sängen. Jävligt nice faktiskt. Det här, fun fact, eller ingen fun fact. Asien var jävligt bra, det var det jag ville säga. Vakna upp till den här viewen, ser ni här? Jävla bra. Jag fick ett sms om att Jopp och Alp stiger uppe på taket och frukost är redo. Så tänker vi att vi rullar upp och kollar hur det ser ut helt enkelt. Häng med! God morgon. Morgon. Vad fan är grillen? Alltså, jag klev ut i bilen i natt och skulle hämta min laddare. Ja. Sitter det två vakter utanför? Det är vår dörr. Alltså, vakta liksom, the house. Jag blev livrädd. Men han var glad, så att pirra på luren. Alltså, då... Jag bara, oh, hallå! Men det är så här. Först är det gated community och det är typ 3-4 vakter där och en bom och allt möjligt som sitter i en liten bås liksom. Och sen ska man ha vakter här också. Ja. Så här, fine, jag fattar om det är så här kungafamiljen eller du vet så här Drake är här liksom och folk vet att han bor här och han vill ha security. Men vem, så här, vem fan vet att vi är här liksom? Men vadå, de håller på för full rulle eller? Ja, ni missade ut här på att välja vad ni vill ha för ägg. Ja men jag, vet du vad, jag äter allt som går. Finns det några kul här då? Det är KitKatten. Jävlar vad det var länge sedan. Marmelad. Har du tänkt på att det är... Jag har inte sett så mycket ost i Thailand. Nej, det tänker jag också på. Alltså det är väldigt lite ost i matlagningen också. Ja. På alla frukostar, alltså det är typ så här... Vart svårt att hitta ost. Minns ni på den här bufféfrukosten i Bangkok? Mm. Då var det liksom så här små tärningar typ med ost. Ja, det är ju sjukt konstigt. Jag ska berätta en sak som jag inte gillar. Ja, berätta nu. När du kallar en röd sylt för marmelad. Jag tog ju orange. Nej, inte det. Jag pratade om dig. Marmelad är gul. Ja. Sylt är röd. Ja. Men det finns ju röd marmelad. Men det är inte okej. Det är inte okej. Alltså marmelad är, den ska vara gul. Ja. Eller inte liksom röd.
Det här ska vara sylt. På tal om gul mat. Gult. Det är gult, det är gult. Det är bara... Det är gult. Vi fortsätter bara äta gul mat. Ja, jag gillar gul mat. Ja. Det är den bästa maten. Ja. Bra bacon. Nice. Mm. Kommer de från Pig Island tror du? Ja. Mm. Bra korvjävel. Idag tanken att vi ska bli lite tennis. Det känns lite så här rikemansgrej. Vakna upp i en sån här lyxvilla och dra och spela tennis. Är det? Ja, men det är liksom Fredde från Solsidan. Ja. Vaknar upp, leker, lite proffs. Pammanet, pratar affärer mellan pauserna. Ja. Alla är ganska dåliga egentligen. Men de har det senaste gearet, det är det viktigaste. Mm. Bästa materialet. Alltså materialsport som fan. Nu ska jag bara svina oss. Må bra liksom. Fan vad det ska lira tennisen alltså. Han övar på backen i morgonen. Jag vill nu köpa gräsmattan. Aha. Med fjärilarna. Ja just det. Psh, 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 psh. Fan vad mäktigt att åka in här alltså. Ja. Jag kan nog vänja mig med att leva så här. Eller? Ja. Vakna på morgonen. Han kommer och hämtar en. Kör lite tennisplanen. Öva lite på forehand, backhand, du vet. Fotarbetet. Ja. Går tillbaka. Käka lunch. Här kommer någon annan med tennisbollarna. Ja. Let's go boys! Ja, nu kommer det racket här. Är det bara två? Is it possible to get four rackets? Four rackets? Okej, okay, yeah. I wish you for you. Yes, thank you. Lerit, en golfbil är ju lite så här. När är det okej att köpa en golfbil liksom? Vilken ålder måste man ha? Ja, det får du bo skulle jag säga. Ja. Alltså är det så att det är mer än 50 meter till green på din tomt eller till basketplanen eller till tennisplanen, då får du en golfbil. Ja, okej. Okay. Oavsett ålder. Eller om du har personal. Ja. På ditt boende, då får du också en golfbil. Okej. Okay. Okej, okay, ska vi lägga lite bett på hur många av de här bollarna som kommer försvinna? Hälften, tre försvinner. Det är gift in i skogen. Ja. Så att det blir instoppat nu. Jag tänkte på det. Kör vi... Är det Kalén här? Ja, det är Kalén. Det är för dig, Else, om du ser det. Vi såg ju en video när vi gick i... Var det 7:an, 8:an kanske? Alltså högstadiet. Det var när han poserade till... Och så gör han så här. Han är uppe och så... Ja, slår liksom. Och så var det någon meme bara, ja, Linus Karin här. Känns helt okej idag, sov i 5-6 timmar, druckit lite vatten. Var det någonsin 30? Var det någonsin 30? Men det ska nog gå bra idag. Ska det gå bra? Ja, men lite tennis då, fan. Djur på zoo. Man var helt fascinerad. Bara, vad gör människan? Hur fungerar han? Hur tänker han? Varför agerar han som han gör? Ja, vi har spelat i 10 minuter. Tre bollar borta. Okej, men vänta. Nu kör jag på lite där då. Ja. Folk åker till Båstad för att kolla på proffs. Men jag skulle fan vara redo bollar och skicka. Så det är bättre att sitta och titta på det här. Det är helt otroligt fascinerande. Va? Du kommer redo med lite bollar och skicka ut. Nej. Skicka inte pappa här. Det här är liksom the dark side of YouTube. Jag tror att det är bara lyx och liv, men det är sånt här man måste göra liksom off-cam. Jobba och fan hjälpa till. Det är inte bara frid och frid. Ja, vi är två. Jag skulle gått ut. Sampe, jag skulle gått ut. Jag har smitt in mig i ögonen. Jag vägrar förstöra min hud mer. Ser man att den är pajad eller? Man ser inte det va? Det ser ut som att du har varit och badat i mjölk typ. Ja, men det är bra. Jag har tappat så in i helvete mycket hud. Jag tror inte ni förstår. Så nu jävlar smitt jag in mig. Nu står och spelar tennis. För fan livsfarligt här. UV-index 11 eller vad fan det är. Och bara stå liksom och friteras här på en tennisplan. Okej. Åh! Jävlar vad han lubbar! Nu är det spel på riktigt här! Jag har en stig!
3-0 Alpsing. Jag bollar om man behöver. Nej. Finaste insatsen man har gjort, men det var kul att spela med John. Han är bra fit. Ingen handskak. Nej, han verkar... Fan, min hand är inte en köttbit liksom. Vad håller han på med? Tack. Bra kört, gubbar. Nu har vi lite tennis, som vi absolut inte kan. Inte snacka så mycket business. Nej, det har varit för mycket flås. Vi har fått dålig kondis. Ja. Det måste vara betydligt liksom, lägre tempo. Och mer business-snack på sidlinjen. Snabbare gubbs. Men vi löser, nu kör vi lite bärs, drinkar och grejer på poolen och bara snacka lite business. Affärer. Okay. Och glasar i solen. Ja, det är bra. Bra. Den där kåken jag köpte ute på Lidingö förra veckan. Ja, just det. Tänkte ju renovera skiten. Och du har ju väl en renoverings... Du är väl delägare i renoverings... bolag där, va? Ja, som entreprenör AB. Ja. Hade ju en EBITDA på 150 miljoner på förra året. Fy fan. Så att, det är ju ganska bra. Men jag kan kolla med killarna så kan jag nog... Jag kan skicka dit lite folk. Gör det. Så skicka mig en offert så kan vi surra vidare om det. Ja, jag skickar vecka. Det är ju liknande som den här kåken. Panorama 360 grades liksom. Just det. Inte på toppen. Men du har ju kollat in Marbella. Killarna där borta säger att det är jävla raket. Är det så? Är det nya eller? Ja, det är nya. Det är där det sker. Så jag har ju skickat ner hela packet ner till Marbella, va? Åh, fy fan. Jag låter ju allt där. Så jag är ju uppe på 30 bolag där nere nu. Och ska skicka ner lite 5 stycken från Caymanöarna nästa vecka. Ah, du tänker skattemässigt och sådär, va? Ja, det är noll skatt alltså. Duckar den liksom? Ja, så staten betalar ju mig pengar. Ja, det är så pass? Ja, visst. För att de vill ha mig där liksom. Ja, det handlar ju om att hitta kryphålen så att säga. Ja, absolut. Det är jag handlar om. Ja. Ska vi ha en bärs eller? Ja, ja. Ska en bärs. Fan, jag vet inte om ni ser det, men det är en strand där nere. En playa. Filma den. Den nere. Den tillhör ju vårt, eller oss, vårt ställe liksom. Så jag tänkte... Grabbar! Nej, nu sagt de. Jag tänkte att vi drar ner till playan. Nu har vi plaskat i poolen och så vidare. Jättekul, jätteroligt. Men vi vill ju känna saltvattnet också. Så är det. Så vi drar ner till vår strand. Badar lite, plaskar lite. Ha lite tjur och simma liksom. Det blir skitkul. Jag vill inte säga någonting till grabbarna. Men den här är min. Ska du ha också? Ja. Det är vår hemlighet. Nu är vi på bolaget här. Ja. Det här är husets favorit, så att säga. Ja. Berätta lite om den. Det är 2011. Ja. Det var ett ganska bra år. Inte lika bra som 2010. Jag tror den kommer falla bra i smaken. Lite söt. Varför? Vilken region du var? Fransk. Ja. Ja. Och... duva är lite surprise. Ja. Du kommer märka när du dricker den, eller när du redan luktar på den. Ja, just det. Vad säger du? Ja, jag är såld. Du är såld? Ja. Du står till på den. Bra. Tack. Tar vi den? Mimmi Kiss. Fan vad blaskigt. Riktigt brudigt. Ja, fast det var faktiskt helt genomfint. Det där funkar inte. Här är det skit på 700 bataljoner. Det roliga är alltså så här. I somras så var det sjukt varmt i Frankrike. En jävla torka liksom. Och alla bara, åh nej, det är så dåligt, klimatet, dadada. Och så kommer allt vinfolk och bara, alltså du vet, det har inte varit så här varmt sedan 76. Och det var så jävla bra vinår. Och bara, åh, och liksom, de bara, torka. Så det här är bra skit eller? Det här nej, men nej. Alltså att det var så torrt. Ja, bra. Ja, det var fejk. Ja. Jag vill ha en sån. Ja. Lite rolig storytime om just den här. Drinktuell nummer 1 tror jag det var vi körde. Då skulle man ha den här i en drink. Jag och Cornelis körde ner typ halva flaskan av den här, eller vad fan det var, i en drink. Så hela drinken smakar liksom angustsyra och bitter. Det här är ju väldigt surt. Ja. Så hela drinken smakar ju helvete då, så att säga. Vad var det här? Gin. Ja, fulgin eller? Gilbe. Gilbe, det här är finaste du hittar på hyllan. Ja. Jag vill också erkänna här för bloggen att jag bytte till billigare roséet igen. Och du körde slisk roséet? Ja, jag körde. Men alltså jag ska bara hälla i med den här flaskan och den ska vara liksom sub-zero temperature. Ja. Säg vad du vill ha, så fixar pappa det. Jag köper ut det här nu. Vad vill du ha? Massa.
Massa bärs. Jaha. Någonting som sticker ut i mängden? Ja, den här var ju fan good price, som man säger själv. Ja. Den ser ju livsfarlig ut. Ja, men det, vi kör några sådana. Jag tar två, du tar två. Det är för lite bärs. Men vi har ju två hemma också. Två små. Det är way too little. Ja, och sen har vi den där också. Vi måste ha... Nej, men det här är bra, Joppe. Tycker det här är sexpacket. Som ni ser, här är vi liksom stranden. Och där uppe har vi vårt hus där. Det är, nu testar vi biten här, vi vill ha saltvattnet. En sekund. Nu kommer pappa ner här. Kom pappa! Jag fick den! Jaha ja. Får jag hoppa in här med Joppe då? Ja. Det här. Fan, jag tror jag tar ett nytt dopp här direkt alltså. Salt vi måste ha, häng med. Ja, här är vi. Nu har vi varit i den här villan i ganska exakt ett dygn. Lite mer kanske. Och än så länge, om jag får reviewa och säga lite vad jag tycker. Så är den ju jävligt fet. Den är jävligt nice. Och den har extremt många fördelar. Men om jag ska liksom hitta grejer att klaga på. Så har jag hittat en stor grej. Det är de här. Alla de här plattorna. Inte alla. Det är typ så här varannan typ. Nej, inte den heller. Den här va? Nej, den här. Den är. Plattorna låter när man går på dem, vissa av dem här. Fan vad det mer jag kom på. Det ingår bara frukost. Jag trodde det ingick frukost, lunch, middag. Det gör det inte, eller hur? Exakt. Ja, vi har privatkock dygnet runt. Frukost ingår. Men då ingår bara lite frukost. Sen när vi vill ha typ så här pannkakor och grejer, då måste vi betala extra. Vi vill att de gör lunch, betala extra. Middag, betala extra. Det är nice att alternativen finns, men så här, om man jämför med vårt förra hus som vi hade, som också var brutal view, alltså sjuk view. Den kostar 8,3 per natt, alltså huset var innan, det var i förra videon jag sett det då. Den här kostar liksom 23 000 någonting per natt. Jag tycker typ, och där var det också så här, där hade en privat kock som gjorde vår frukost. Ville bara lunch och middag så betalade man extra också, så exakt samma som här. Och absolut, det här huset är fetare och så vidare, men jag vet inte om det är värt, alltså tre gånger så mycket pengar. Förstår du vad jag menar? Dubbla ifär. Det håller jag med om. Det är dubbelt så nice. Ja, dubbelt. Alltså så här, det som skiljer den här från förra tycker jag, förutom läge liksom, är ju servicen. Alltså vi har typ fem personer som jobbar här dygnet runt som konstant liksom server oss och gör vad vi vill typ. De bara spånar hela tiden massa folk som vill hjälpa oss. Om man bara vill dra med boysen och bo jävligt nice, om man vill typ göra sitt eget käk och så vidare, då skulle jag typ säga att den andra villan är mer värd att ta. Ja, den andra villan, där fick vi inte ens laga käk så. Nej, det är fan, oh, jävlar, det är fan, vi fick inte ens laga mat i förra villan. Jag skulle säga att den absolut största skillnaden är att här känner du dig lite som hemma på ett sätt. Alltså du känner dig välkomnad och du får göra vad du vill. Och de vill att du ska göra vad du vill. Där var det så här, vi var verkligen gäster i någon annans hem typ. Så vi knappt fick röra. Det var vatten kostade extra. Vi fick inte använda kök, vi fick bara använda mikro. Ja, det är jävligt sant. Så här känner man sig verkligen välkomnad. Jag tänker att imorgon så blir det en riktig utvärdering liksom. Där man verkligen, då har man bott här och bara... Ja. Testat lifet liksom. Jag och Joppe ska räcka en podd snart. Så jag tänker att vi kan väl visa lite hur det ser ut när vi riggar upp och sådär. Vi kommer ju köra här. Så det blir nice som fan. Ja, vi blev skärmade. Jag var ju liksom så här. Nej men det här lär ju vara en rosé. Kollade inget mer. Tänkte att den ska vara billig och bra. Ja, you get what you pay for. Och det är bubbligt. Det är liksom... Under all kritik. Vi ska... Ja, just det, där är lite behind the podd-content eller? Ja, vi håller på att bygga upp här nu inför A-sitt här nu. Podden vi ska filma. Och då vet vi inte riktigt vart vi ska sitta, hur vi ska sitta. Vi har ju hela den här arean som är jävligt nice. Och vi placerar bordet precis här. Ja, jag tror det är skitstort. Ja. Jag ska spela in med min kära vän Samuel Skåninger. Och just nu ja, så testar bra, vi ljudet. Ja, det är bra. Det är bra. Ah!
Alltså på mig då. Jag var för nära micken. Okej, nu då. Är det bättre nu? Det är krämigt. Det är krämigt. Kräm som fan. Det är cream cheese. Mina damer och mina herrar. Hjärtligt välkomna till ännu en video. Så när det är dags för mig att köra liksom ett handslag, så lägger han fram brofisten. Och det är too late. Alltså det är too late. Det är fyra kameror som filmar. Och tankarna rusar i mitt huvud fram och tillbaka. Alltså det går slow motion i det här läget. När jag håller fram handen och han har en brofist. Och våra händer kommer närmare och närmare varandra. Såklart så blir min hand blir våldtagen. För han gör någon typ av... Han försöker ändra till handslaget. Och jag försöker typ halvt ändra till brofisten. Det blir någon krabbklo som möts. When people ask me, how did you become so king? I always tell them, just be a Kong. You need to langa ett par bickor in your days, and you can also become a King Kong. And don't forget to do your yoga, it's very important for your crop. And always remember where you came from. And I know people will laugh at me now and think I'm very stupid and stuff, but I'm serious. Jag är väldigt, väldigt seriös med det jag gör. Och det borde du också vara. Oj, vänta, det ska vara engelska. I'm very serious med vad jag gör. And you should do... No. Thank you. Jag tänkte testa den här att beställa mat till huset grejen här nu. Jag kände lite buff-vibes alltså. Pad thai vill jag gärna ha. Och sen får du bara freestyla till mig. Jag? Det löser du. Åh, tja! Tjena! Är det min eller? Det är min. Ja, jag ska hålla den här. Ja, det är lite som en throwing knife. Throwing knife. Tekniken eller? Ja, det var ett jävla teknik hade det. Nu har vår mat typ kommit här. Jag vet inte riktigt. Vi beställde en jävla massa mat. Men det kom in en kille här nu med alltså en liten plastpåse. Med bara, alltså en liten, de beställde thai-mat. Take away då. Mm. Och typ en eller två sådana vita så här plastlådor. Mm. Jag bara, vi order hur mycket mat som helst. Mm. Det kan inte varit allt. Och nu står han i köket och typ... Ja, nu är det två personalnissar i köket som lagar mat. Och så de kanske, nej, de kanske köpte, det kanske var en massa ingredienser bara. Det var inte GT? Nej. Limotonic, you sure? Yeah. De skickade hit tre personer. Vi stod här, jag, Joppo och Bamme stod här och drog en piss i rabatten. Och så bara stod jag så här. Vi ska bara se att det står en vakt där nere. Och bara, nu har han, vart är han? Ser man han där? Är det han gått iväg? Ja, han är inte där. Han är inte där nu? Ja. Han stod där nere i alla fall. Han stod vid den här vita bilen. Och han bara stod så här, han bara stod och kollade upp på oss här. Vi stod och pissade i rabatten. Men det är fint. Så ja, men de håller på i köket. Jag smällde ett getöga. Och det ser ut att komma upp när som helst. Du, den här pantajen ser riktigt jävla djurig ut. Oj. Jag vill ju ha... Ja. Nej, du sa två french fries. Jag sa två pantaj också. Vet du vad jag sa till dig, Absing? Jag vill ha en pantaj och sen får du frysa alla resten till mig nu. Vad är det jag sa? Det kan vara så att det är två pantaj. Woho, let's go, let's go! Yes, yes! Party! Ja, men det vet vad kompa liksom betalar för. Han är jävligt schysst jävel alltså. Ja. Samuel har snackat mycket om han den här resan. Det hade varit sjukt kul att träffa han någon gång. han är ödmjuk person som fan. Bjuder massa trevliga grejer. Låter den ha det trevligt. Och... Hej! Oj nu. Nu, tappar time och fan lite... Hitad alltså. Nu testar vi lite grejer. Ja. Bläckfisk. Den här var nice. Jag är inte jättestor fan av bläckfisk, men den här var nice. Den här var fan... dumb. Klubben var nice, ja. Eller? Kör vi. Och det är otroligt bra bläckfisk. Jättenice. Nu är jag hemma i Sverige. Är det så? Ja. Nej. Vi är på Koh Phangan nu. Jag seglar på en båt på väg ut till Svarta havet. Mm. Där ska jag fiska med dig, Joppe. Och där tar jag slut. Ja. Nu är min GT, eller? Nu kan du få ett spett. Fan vad nice. Jag ber om ursäkt om det blåser och det brusar som fan. Men vi är högt uppe. Det är jävligt skönt att det blåser, men det är lite småjobbigt kanske också. Jag vet inte. Det är tufft att bo på Nudde högst upp. Ja. På hela... Ja, man har det fan tufft där uppe. Ja, alltså. Det är fan inte det lätt där, men... Ja, vi får se om vi klarar natten och kvällen. Vi håller tummarna.
Kom hit. Flyter någonting här. Det var ett gym i det här huset som jag tänkte att vi skulle kolla på. Jag har inte ens varit inne där, men jag såg bara att det var en träningsmaskin. Kom, kom med. Här har vi ett gym. Upp till 16 kilo hantlar har vi. Ja, det kan man ju... Alltså så här, det är ju en bra uppvärmning, absolut. Sen är det kanske ingenting jag skulle bara... Alltså, helt jävla ärlig nu. Om vi ska vara helt ärliga med varandra. Om du hyr det här huset, inte fan går du ner och tränar här. Nej, men ärligt talat. Okej, Oskar, helt ärlig. Hur många tror du har varit här och tränat? Inte en jävel! De som tränar när de är på semester, cred till dem, och det är skitduktigt och nice. Jag önskar att jag gjorde det mer, men det är alldeles så stressat schema om man ska göra grejer. Man blandar sig hinner typ aldrig. Men om man väl gör det, inte fan tränar man här. Då går väl jag till ett riktigt gym som har mer grejer än hantlar till 16 kilo och 3 kardiomaskiner. Alltså det är så här. Absolut, nu är vi i ett hus. Jag ska inte liksom sitta här och klaga och säga att det borde vara en bänkpress och kabelmaskiner och grejer här. Men ärligt talat, jag ligger ner med hantarna. Det är samma sak med det där hotellgymmen. Alltså så här, ärligt talat, nu säger jag ärligt talat väldigt mycket här. Men ni behöver inte ha ett gym på hotellet om det ändå är skit. Det är så jävla onödiga pengar och onödig yta på ert hotell. Gör något annat av det. Ingen kommer använda de här maskinerna ändå. Nu snackar jag bara facts här. Nej, men då vill jag testa det i alla fall. Men alltså... Jätteonödigt. Jätteonödigt om du frågar mig. Men kolla vad grabbarna gör, de är här inne tror jag. Kolla fotboll. Tjena, hur går det? Är det igång nu eller? Borussia Dortmund mot Werder Bremen i Bundesliga. Omgång 20. Dortmund ligger på tredje plats. 3 poäng från Bayern München. Vinner vi och Bayern München torskar, så kommer vi på delad första plats. Boysen har ju fått leva lite med att... Alltså det klockan på 02:40 häromdagen när jag skulle kolla gärna matchen. Det var cup åttondelsfinal. Och Alpstig som sagt hängde med mig till en irländsk pub och kollade fotboll. Och nu så har jag, just nu har jag 4 boys som halvtittar på Dortmund här. Ja, jag och Oskar kommer gå ut härifrån. Jag förstår det. Ja, men jag kommer tillbaka sen när vi är i mål. Ja. Ja. Ha det bra grabbar. Ja, hej. Alltså, kan vi inte testa poolen, inomhuspoolen här? Jo, kan vi göra. Det är ett skönt vatten här nu. Men det plaskar runt i det här. Det är lite varmare än i poolen där uppe. Är det då? Nu är det lite så här halv... Jag är i Birken så jag kan inte riktigt... Halvskönt och grunt på det här. Men det är lite så här, vet, lent vatten. Mm, exakt, exakt. Men jag tror det är stenarna som bidrar med lenheten. Är det bra? Ja, för fan. Mer då? Ja, det var en tuff natt alltså. Det var det, ja. Vi har inte ens uppdaterat kameran vad som har hänt alltså. Men vi... Eller det hände inget speciellt. Vi krökar hårt som fan igår i huset. Det var bara det. Ja, ja. Ja, som fan alltså. Men så vi checkar in på ett bananhotell här vid stranden nu. Och så vi lite. Det är bananer liksom överallt. Här har vi en bananstol. Ja, bananhandduk. En banan... Alltså vad fan är det där? En traktor. Banan. Du har legat på en banan hela dagen eller? Ja, ja. Hela dagen. Vi trappar igång med den. Det är en trehjuling. Men fan, vi käkar lite. Ja. Det gör vi. Aha, vårt okay, kort, så... banan. Vad sa du? Ignore the price. Kolla inte på priset. Nej, så. Alltså, hela den här videon handlar ju egentligen bara om att må bra till sig. Ja. Som fan, vi ska käka och inte kolla på priset då. Varför får jag bara en drinklista? Är det här något sign för att jag ska kraka idag, eller vadå? Det är bara jag som har. Det är bara du som har, ja. Nu ska jag en dubbel Long Island Ice Tea, va? Går du få en trippel så är jag down. Har någon testat det? Can I get that one with chicken instead of the... Ja, räkor, vad fan det är. Shrimp. Can I get that with chicken? Okay, good. Can I have 2 of those? 2? 2 with chicken? Is this spicy? Make no spicy. Okay, I can take... Alltså, jag ser nu när de lägger in våran order. Hon behöver hjälp från någon. De båda står och tittar på skärmen och skrattar åt oss. De liksom kliar sig i huvudet och funderar, svettas. Fan med någon jävla kalkylator och liksom. Och det ser ut som att den ena killen är någon typ av supervisor som såhär... Vänta, har du gjort rätt här nu? De ska ha typ 15 rätter liksom. Vad är det som händer? Det de inte fattar är att vi kör ju då...
5% gang, one day you may eat big to get big. Det är, alltså vadå, jag vill inte bli mindre, jag vill inte bli liten. Du sitter i bananbåten. Snälla ramla. Snälla ramla. Där, yes, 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 yes. Wow, very beautiful. Banana? Banana over there. Yes. Thank you. Är det alkohol? Ja. Vad är det? Lite partly. Ja, vi har beställt in typ 15 rätter. Och inte mer. Thai rice with the beef, chicken, a sandwich please, but Thai with the shrimp. Just that. One more? Yes. Thank you. Chicken. One more chicken. Ja, yeah, yes. Ja, nu kommer en pad thai här. Jävla vad fint det ser ut. Jag gillar det här man fick. Det här då. Och jag gillar att man äter ur ett blad. Ja. Eller gillar du det? Där satte du mig allt, lilla rackare. Gillar du verkligen det här jobbet? Nej, det gör vi inte. Han gillar, han sa precis att han gillar att äta ur ett blad. Kan fan vara det sjukaste jag hör John säga alltså. Oyster sauce, baka. Jaha, nu har det kommit in ännu mer mat här. Jag vet inte riktigt hur vi ska få i oss allt det här och vart vi ska börja. Men jag sa att vi skulle käka en buffé. Nu kör vi. Testa pattajen som ligger i bladet. Review incoming. Det gjorde ändå jobbet, det ska jag väl säga. Hur var mackan uppe? Behövde lite salt. Den behöver lite mer liksom. Är det dressing i club sandwich? För den behöver lite moist. Mayo. Den behöver mayo. Det här är en kyckling och chosan. Vad är det här? Hot dog då. Ja, det är det. Bra pommes. Det är ju en magworkout här. Den här rörelsen. Hela tiden, den rörelsen. Ja, ja nu sitter en jobbig sits här. Den hänger liksom ut så här. Den var riktigt jävla bra den här. Ingen stark heller också. Ja, bra. Nu njuter vi. Nu njuter vi, killar. Dricker gott, käkar gott. Vi ska bli tjocka som fan. Okej? Okay. Minst 10 kg ska man ha gått upp när resan. Annars får man stanna kvar. Och äta. Och äta och sen får du åka hem när du har gått upp 10 kg. Spontana tankar. Brödet känns lite torrt. Det är en hel isbergssallad. Ja, ja, det är en hel isbergssallad. Alltså, ser ni hur mycket sallad det är på den här? Jag tror att jag ska faktiskt göra lite så här. Att jag modifierar den här lite. För att det är faktiskt overkill. Så där kör det är en gurka, en patty, tomat, någon typ av dressing och ost. Oj, oj, nu flög grönsaker ut. Åh nej, vad tråkigt. Åh nej, hjärtans, vad tråkigt. Kör vi varvet runt här? Det var... Ja. Här är ju tomat och gurka. Här är det inte. Så vi försöker liksom... Så här, jag ska försöka improva den. Ja då. Den var... Du behöver lite... Så här. Få med lite mayo kanske också. Exakt. Salt. Och så tar vi den här. Så tar vi mayo. Jag skämtar inte. Den var 3 gånger så bra. Oh, för innan smakade det verkligen ingenting. Ingenting. Nej, det var 3 gånger så bra med mayo och salt på. Och då är den ändå att få ner. Den är ju ganska raw. Bra kött här, den är medium rare, så att säga. Det kom in en till rätt, en liten sladdis. Beställer lite fiskar. Och jag är inte helt säker på om man äter de här. Men alltså, jag tänker mig att det är liksom... Var det någon höjdare eller? Höjdare är nog att överdriva. Ganska smaklöst. Är man hungrig så går det ner liksom. 3600 watt, hur mycket är det i svenska riksdaler? 1200 typ. 1200. 1 och 2 för det här. 15 maträtter. 4 rejäla drinkar. 4 Fanta. Nej, det är bra, det är bra. Nu du kliver runt lite på stan här. Nej, nej, nej. Men när ska jag ta med mig hem? Jag har lite space kvar i mitt handbagage. En multa! Tonight! Tonight! Vi har hört det Tonight-djuret nu jävligt länge här nu. Ikväll är det match, eller det är så här Muay Thai varje kväll. Så vi är på väg in till någon arena här nu och ska kolla lite fighting tänker vi. Får vi se hur det blir. Det är svindyrt, det kostar 2000 baht för... 1,5. 1,5? Ja. Okej. Okay. För dåliga säten. För dåliga säten. Man kan dock köra ringside 2000 baht. Men vadå? Okej. Okay. Och vad är det? Det är typ... 500 spänn. 500. Ja, om inte det är bra fight nu, då blir jag förbannad. Fan vad lalligt alltså.
Kanske vi kan boka taxi här också, grabbar. På drinklistan. Vad får man då? Röd mot blå. Blå är ung prospekt. Röd är veteran. Blå är lite bättre räckvidd. Lite fördel till röd hittills. Men vi får se. Där smäller det! Good game, runda tre. Grabbar, hur bra har vi än? Ja, det sticker ut något i smalbenet där som vi inte behöver filma närmare. Jag tror det här kom ner till... Det var blå kille som vann där. Lite yngre, bättre fotarbete. Och det till slut gjorde att han tog igen där. Gott folk, gott folk, gott folk. Den här videon, den här resan börjar faktiskt lida mot sitt slut. Och för att summera alltihopa, vi har varit här i 2 veckor nu, över 2 veckor. Vi har gjort massa grejer. Vi började i Bangkok, sen så åkte vi vidare till Koh Samui, ett flyg. Och sen tog vi båt från Koh Samui till Koh Phangan, var på Koh Phangan en natt, kom tillbaka till Koh Samui, så har varit här i lite över en vecka. Och gjort en jävla massa grejer. Och jag vet inte ens hur alla videos har blivit, vilka videos som har kommit upp och inte. Men om ni har satt allihopa, så hoppas jag att ni gillar dem och ni får gärna kommentera vad ni tyckte. Lite review om huset då som vi hyrde idag som var jävligt dyrt. Helt ärligt nu, vi har suttit och snackat lite så här nu off camera och allt vad det är. Det är inte värt 23 000 per natt. Typ 1000 kronor i timmen, det är inte värt det. Vårt boende vi hade innan som var typ 8,3 per natt. Där var det ändå mycket. Alltså hus och boende och grejer liksom för pengarna. Det här dyra, om det är värt 3 gånger mer? Nej, jag tycker inte det. Men vi testade på det, vi ledde jävligt bra. Vi spelade tennis, vi åkte golfbil och vi kollade på bio. Och vi käkade gott och vi bara hade det jävligt nice. Så det var kul som fan nu att göra en sån video också, verkligen. Med det sagt gott folk, tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att subscriba på kanalen om ni är nya. Fan, det här är sista kvällen. Lite sorgligt, jag kommer sakna värmen, varmt som fan här. Och jag ska faktiskt hem nu till Sverige, vara hemma några dagar. Och sen ska jag iväg till kylan. För det kommer komma en skidsemestervideo som kommer bli fett som fan. Ha det bra allesammans, vi hörs och ses.